det fönstret och de två fönstren var min. Jag flyttade in när jag var 15. Läget är så här. Det läcker in vatten genom taket. Här ser ni då den väldigt sällsynta arten Victor Lilja, som alldeles nyss har hämtat hem ett paket från campingvaruhuset som möjligtvis kan vara en Max Airfram-fläkt som han ska installera. Han har också vloggat i 2 timmar utan att se att mikrofonen är av, och därför kommer det bli en del voiceovers i detta avsnittet. Men ni är säkert rätt förlåtande. Men i alla fall, välkomna till en ny vlogg. Nej men tjena på er. Nej men som sagt, jag har ju fått hem den här fläkten från campingvaruhuset. Jag har fått en väldigt massa olika sorters paket nu. Jag har beställt så mycket grejer så jag knappt kommer ihåg vad det är jag ska få för någonting. Men så nu kom ju denna takfläkten då som ska vara ovanför köket. Och direkt så fick jag panik, för förpackningen så var den svart. Och jag har ju beställt denna grå smoke i färgen. Just för att jag vill ha mer insyn. Men så fort jag öppnade så såg jag att det var den, så blev jag lugn igen. Men precis som jag sa, den är ju perfekt för den är ju lite smoky. Så att den smälter in lite bättre i karossen på bilen. Men också så släpper den in solljus. Vilket är bra i och med att jag inte ska ha några fönster. Men så jag började öppna den lite och kolla lite på alla de här olika ramarna som ska vara. Så det ska ju då vara en ram på insidan och sen en ram på utsidan. Som man fäster i en regel som man sätter upp då på insidan av taket då. Så jag kikade lite grann på det och var den fick plats mellan balkarna och så här, och hur man ska göra den här träregeln och hur djup den måste vara och lite sånt här. Men det var inte bara det, utan jag har också hämtat de här aluminiumprofilerna, alltså som de här aluminiumskenorna som jag ska ha på taket till solcellerna. Och jag tänkte använda de fabrikshålen som redan finns i karossen på bussen till att fästa de här skenorna då. Så jag kommer knacka upp de typ pluggarna som redan sitter i. Knacka upp dem, köra upp en bult och borra hål i aluminiumskenan. Sen köra upp en bult och sen en mutter på insidan och täta runt omkring. Så det blir, så det inte kommer in något vatten och så här. Så fäster jag ner det där. Sen så fäster man solpanelerna på. Och sen så borrar man in kablarna genom karossen också då. Jag tänker att jag börjar med att köra igång med de här skenorna och borra upp lite hål. Jag var också inne på Biltema nu en sväng och köpte lite bultar och brickor och muttrar och allt sånt som jag behöver till de här skenorna. Så nu är jag fullt utrustad till det här projektet. Så nu kör vi. Så det är då så här solpanelerna kommer ligga. Så det är så det här kommer se ut sen då när allting ska sitta fast. Så det är på de här skenorna då som de kommer ligga. Och här kommer vi då ha 2 stycken av de här 200 watts panelerna. Så här under kommer det vara en till på 200 watt. Så sammanlagt här 400. En 100 watts panel där och sen en likadan på sidan där till vänster och takfläkten i mitten. Och sen då här ska det vara en taklucka längst bak. Så jag har verkligen maxat hela jävla taket på så gott det går. Så det får inte plats någonting mer här nu. Så det här är ju då fläkten som jag ska ha i taket där framme. Jag tänkte måtta ut lite på taket var jag ska ha den någonstans. Och lite så. Jag ska också försöka fästa skenorna till solcellerna idag. Just för att det ska vara sol resten av kvällen. Då kan jag göra hål i karossen och täta det sen utan att det läcker igenom liksom. Så jag har kapat till dessa som jag ska ha som extra profil på den här delen av taket liksom. Men sen så har jag också sett att jag har fått mer Armaflex. Så har vi en liten leverans med mer Armaflex, lite isolering. Dock trodde jag att det skulle vara mycket mer än så här. Så det kommer få bli att jag får beställa mer. Vilket suger lite grann. Och sen då det jag snackade om. Att det är lite höjdskillnad på de här räfflorna som är här i taket. Så då har jag köpt sån plexiglas som jag ska skära till i små delar. Och göra en liten ram som ska passa runt här då. Jag har knackat ut dessa hålen. Och det här ska fästa solcellerna. Så jag tänkte bara ta en penna och liksom... För nu ligger skenan precis över hålen. Så jag ska ta en penna och bara rita lite grann. Där vi ska förborra hålen till bultarna sen.
Nu är första ditsatt. Så här ser skenorna ut. Och sen är det bultat genom där. Så jag tänkte att nu tar jag och tätar runt omkring. Så då använder jag Tech 7 svart. Tech 7 är en hantverkares bästa vän. Det limmade foga och täta även under vatten. Helt fantastiskt. Jag ska i alla fall täta runt bulten. Både på insidan och utsidan. Sen så ska jag täta runt självaste skenan också. Hela vägen så. Bara för att vara på den säkra sidan. För jag har nämligen varit med om på den här busen. Första rundan i Europa så läckte det in genom taket på den. Och det är så tråkigt. Särskilt när man är iväg om något sånt händer. Så jag har köpt en jävla massa Tech 7. Så jag ska vara på den riktigt säkra sidan. Livrem, sele och fallskärm. Så jävla säkert kommer detta vara. Jag tänker jag täta det där innan jag börjar på den andra sidan. För det kanske blir så att jag blir för trött för att fixa det sen. Och då är det jobbigt om man har en massa hål i taket. Så vi tätar det. Så då skruvar man av denna busen. Sen så är det en liten sån. Så man får kutta av den. Så. Sen så är det en svart äcklig massa här. Ett trick här nu. När man sen ska täta den. Och man ska snygga till den lite grann. Då tar man antingen saliv och, på tummen. Och dutta. Eller så tar man liksom vatten och lite såpa eller diskmedel. Och bara drar fingret så blir det en snygg och slät linje. När det torkar sen så kommer det bli som flärpar upp. Som oftast kan bli lite torra när solen ligger på. Och då läcker det in vatten där och så blir det jättejobbigt. Så bränner det upp och så dör man. Så här har vi häxblandningen. Här har vi mitt såpvatten. Då har jag tagit diskmedel och vatten bara. Så duttar man på dessa. Det är då alla dessa bultar som jag ska täta då. Hela vägen bort. Så tätar jag runt. Sen så tänker jag att de som är så långa kan man ju ta och kapa av sen om de är i vägen för plywooden. Det är bara att ta vinkelslipen och dra av dem. Jag kände att jag var tvungen att, i och med att vi ska fira midsommar nästa vecka uppe i Gävle hos Andreas och Evelina, så kände jag att jag måste fixa min frisyr lite grann. För den har blivit lite utväxt och jag har blivit klippt med Ikea-sax nu i 8 månader av lite vanlife-kompisar men också av min mor. Min mor klippte mig dock med vanlig frisörsax. Men vi hade ju inte riktigt någon mall att gå efter på min frisyr. Så jag tänkte att vi får nollställa detta nu. Så jag åker in till frisören här i stan. Och samtidigt ska jag hämta lite paket. Det är nu de sista paketen som ska komma nu på ett tag. Det är då en vattentank tror jag. Det är så här man har beställt så mycket nu så man kommer inte riktigt ihåg vad som ska komma och inte. Men jag för mig den vattentank för jag vill se lite hur mycket jag kan isolera på julhuset när den kommer. Jag kan förklara det sen när ni ser den. Men det är vattentanken. Sen så är det nog lite isolering har jag för mig. Att det är... Nej, det är den sista takluckan är det. Som jag ska få hjälp med att sätta upp sen i Gävle. Jag vågar inte riktigt göra det själv. Jag litar inte på mig själv. Så jag ska få expertishjälp av gängen som redan har gjort det. Så det kommer bli dunder. Men sen så nu idag, det är lördag idag. Och jag tänkte att jag sätter upp ett litet uttag. Det här campinguttaget jag ska ha på karossen. Sen så isolerar jag klart lite grann. Lite sånt småmys. Sätter dit sista infästningen av solcellerna och lite sånt. Så kör vi på med takluckor och sånt nästa vecka tänkte jag. Jag tror det kommer bli grymt. Så nu ska jag gå och ta en fresh haircut. Så syns vi hemma sen igen. Alltså det är sån jävla kaos här bak nu. Jag måste hem och rensa ut detta. Det ser helt hemskt ut. Nu har jag i alla fall en fresh cut straight at the... Vad är det han säger, Kanye West? Han säger väl... Got a fresh cut straight at the salon. Och sen ett hemskt ord. Eller elakt ord. I know
You're tired. Men jag tänker, nu kör vi hem. Sen sätter jag igång med det här. Vad fan, där kommer en buss som ser exakt likadan ut. Det är en Twin. Men hon har en liten vad är det? En markis på sidan. Jag är lite avundsjuk på den. Den är jag med velat ha. Får skaffa en sån sen i framtiden. Kan man sitta ute och spela. Fantastiskt. Men vi kör hem och så börjar vi med isoleringen, tänker jag. Nej, det gör vi inte alls det. Vi kör hem, sen sätter vi upp skenan till solcellerna och uttaget på karossen. Sen när det börjar regna i eftermiddag så kan jag ge mig på isoleringen. Det blir grymt. Jag började med att städa ut lite här nu för det såg ju för jävligt ut. Så allt ligger där nu. Under tak för det kommer börja regna när som helst. Så fick jag lite mer plats här. Men vi ska ju fräsa ut det här uttaget. Det är ju det jag menat. Det är ett campinguttag. Så ett så stort hål som det här är ska vi fräsa ut där vi. Så kommer den sitta så. Och sen en kabel ut till batterierna. Så det ska vi göra. Vi ska knacka ut hålen till den sidan. Till den här aluminiumskenan som ska upp till solcellerna. Nu blir jag lite sugen på att börja med golvet. Men jag vet inte. Jag blir så ivrig. Jag vill göra allting på samma gång. Så jag får lugna mig lite. I och med att jag fick hem den här isoleringen nu så vill jag börja på golvet. Men det är ett stort moment så jag tror jag behöver lite mer tid för det. Vi tar upp skenan, markerar ut vad hålen ska vara. Och sen så förborrar vi dem. Och så kommer jag få lite hjälp av mamma sen att spänna fast dem. Så får vi se hur långt vi hinner. Så, har vi 1, 2, 3, 4, jag tror det är 7 stycken hela vägen. Och det är där vi då drar in de här bultarna sen och tätar med täckskydd runt omkring. Både här nere och där uppe sen. Så det blir riktigt tätt så ingen fukt eller vatten kommer in. För vi vill inte att det ska börja rosta här inne sen. Det blir tråkigt. Men med täckskydd så håller man det borta. Det är grymt det. Så nu lägger jag denna skenan ovanpå de här hålen i den rännan. Och markerar med en penna i hålet var jag ska borra för bultarna. Så tar jag ner det och borrar och bla bla bla. Så jag borrar ju med det här liksom. Det är ett sånt julgransborr kallas det. Där du har liksom alla ljud på olika steg liksom. Så blir det mycket lättare att se vad man ska. Och om man behöver borra upp det lite större för att bulten inte passar så är det bara att göra det med samma borr. Så det är skitsmidigt. Fan vad det blåser idag. Det kändes typ bättre när jag hade städat ut hela bussen. Det kändes som att det var så kaosigt och hopplöst när allting var inne i bilen. Men det är just det, vi har ju inte så jättemycket plats. Varken på vinden eller på baksidan eller tomten. Och man vill ju inte ställa allting ute så det förstörs liksom. Så det blir ju lätt att man kastar in allting i bussen. Och då känns det som ett mer kaos och typ okontrollerat bygge, får man säga. Så det känns lite mer som att man är på banan. Men vad är det ens jag ska göra? Jo, det är ju surfmounten som jag med hade velat få upp denna helgen. Det hade varit gött. Jag sa det till mamma och pappa igår när vi käkade middag att för första gången, att typ för nu i veckan var första gången, jag tror det var typ i onsdags. Det var första gången som jag stannade upp i bygget och kände bara, alltså jag håller på att bygga mitt drömboende just nu. Att jag faktiskt bygger min egna van. Det har inte funnits på världskartan att jag skulle göra det annars. Men det blir lätt nu när man är inne i det. Så bara kör man på för man vill att det ska bli klart. Om man går upp till jobbet klockan 5 på morgonen, kommer hem vid 17.
kör igång liksom direkt i bussen. Sen går man och lägger sig och så gör man så en hel vecka. Och på helgen kör man på som fan också. Och det blir lätt att man bara kör på och inte stannar upp och liksom fattar vad det är som händer ens. Så alla moment som jag gör nu försöker jag liksom verkligen stanna upp och tänka. Och liksom stanna upp och njuta lite grann. Det är samma när man är iväg och reser, så blir det liksom att det enda man har i tanke egentligen, det är när man ska åka hem. Och det blir så, jag vet inte varför det är så med oss människor. Man tänker så jävla mycket i framtiden. Men också så här att jag vill ju komma iväg till hösten. Så det blir ju lätt så att man stressar igenom det utan att stanna upp. Men det ska jag inte göra längre, utan jag ska njuta av varenda moment. Kommer jag nog försöka upp sen. Fan alltså, det läcker in i taket nu. Nej, så vi ska försöka få upp detta nu, så jag kan täta detta. För det ska ju börja regna i eftermiddag, vilket är jättestressigt. Det är därför jag inte gör takluckorna denna helgen. Det ska vi göra på midsommar, ska vi göra takluckorna. Så jävla konstig midsommar. Men det blir kul. Denna gången på denna skenan ska jag vara snäppet smartare än vad jag var förra gången. Då har jag min fogspruta. Jag har mitt papper. Jag har mitt diskmedelsvatten. Och täcksjön. Sen så har jag plasthandskar nu. Vilket är jävligt bra. I och med att de smutsar inte ner fingrarna. För täcksjön, den sitter något så fruktansvärt på fingrarna. Jag har precis fått bort från förra skenan. Så nu kör vi de här. Så tätar vi nu, för det kommer börja regna alldeles strax. Så kan jag börja med isoleringen sen efter. Tänker jag. Så jag får bli tandläkare för 1 minut. Så gör man så med. Vilket pisseväder det blir. Titta här, det bara öser ner. Så det blir nog inte något borrande i karossen idag. Fan vad tråkigt. Jag var ju liksom in mode, jag är utvilad. Jag har sovit jättelänge idag och full med energi. Kände liksom att nu kör vi på idag. Jag har lånat hem en sticksåg av en kollega med. Så jag skulle kunna göra det där hålet. Men det kanske blir så att jag tar och redigerar lite idag istället. Och sen så gör jag det hålet imorgon kanske. Om det ska vara bra väder. Får göra det imorgon mitt i. Det löser sig säkert. Men jag tänker att jag fortsätter lite med isoleringen här inne istället. Jag har ju nu är det väldigt dåligt ljus här inne. I och med att det är stängt överallt. Men jag har ju armaflexen kvar. Så jag tänkte att jag har lite kvar nere på underdelen av denna dörren. Och sen så har det kommit ett nytt paket med armaflex. Så det kan vara så att jag ger mig på taket eller på golvet. Jag vet inte, vi får se lite. Men jag kör på en stund i alla fall.
Nu är vi ändå på gång här. Nu är den delen klar. Och där och här bakom. Här under. Så nu är det bara denna lilla plätten kvar på hela dörren. Och sen då de här skarvarna. Det är där jag ska ha denna tejpen sen då. Det är Amaflex-tejp. Den är rätt så tunn. Så den sätter man liksom över de här skarvarna. Så det inte kommer upp någon kondens här emellan då. Också att, ja, ser snyggare ut. Så det ska jag sätta lite överallt sen. Liksom på alla de här skarvarna. Här inne och lite så. Men det är typ lite mysigt när man hör regnet. Det knastrar rätt rejält på taket nu när man inte har någon isolering där uppe. Så hoppas sen att det täcker. Att det täcker ljudet sen när man har isoleringen uppe där också. Fan, alltså det läcker in i taket nu. Jag satte ju på den här fogmassan precis när det började regna. Så den hann ju inte torka. Så det läcker liksom in här nu. Jag har satt en bunker där, men här är ju första hålet som jag har. Och så rinner liksom vatten längs med plåtbiten hela vägen. Och så börjar det droppa där. Så jag satte en liten bunker där nu. Men så det är det stället. Och sen här med doppade på den bulten. Men det är som mamma sa nyss att det är bra att man ser det nu. Så att det inte läcker in sen när man har slått igen taket. Liksom. Då kan man ju inte täta det. Men jag skulle ju lagt på presenningen precis när jag hade tätat. Så hade det fått torka under presenningen liksom. Men kolla nu hur det ser ut här. Jag vet inte ens om denna presenningen är bra. Jag har liksom lagt på hela presenningen över hela bussen. Men det är ju bra i alla fall, för jag ser ju att den jag gjorde nu för några dagar sedan, denna sidan, här läcker det inte in någonting. Så den är torr och det funkar. Så då vet vi att Tech 7 funkar bra till detta. När det är torkat. Det är det. Måste få en chans att torka. Men det är ju det här när man gör detta på en svensk sommar. Det är för fan värre än vad det är på en vinter. Det regnar ju mer nu. Vi ser ju att det inte läcker in där. Vilket är jävligt bra. Bara trist att det börjar bli så här nu. Jag orkar inte ha det blött här inne när jag sitter och jobbar nu. Men skitsamma. Vi går vidare. Jag har i alla fall isolerat här nu. Börjat lite grann med tejp och lite så. Så det är tätt och fint. Och sen så då de här ställena. Det finns ju ställen som jag har missat här. Här kommer jag också sätta tejp. Sen in här och in i balkarna kommer jag ju köra den här skumfogen. Fogskum heter det. Jag ska köra fogskum in. Men det kommer jag göra efter jag dratt alla elkablar. Annars så blir det struligt att dra dem. Så det är kanske det vi ska börja göra snart. Dra lite rör till dit där jag ska ha uttag och lite sånt. Dit jag ska ha spotlightsen. Men fan vilket pissigt regn vi har. Vad hände med sommaren? Det här är inte juni. Sommaren var väldigt kort, som Thomas säger. Ja. Vi lever med det vi har. Läget är så här. Det läcker in vatten inom taket. Vi har satt på en presenning nu för att täcka det värsta. Men de skenorna vi satte dit nyss måste vi ta bort igen. För det är inte tätt. Och jag trodde att den skenan jag satte här om dagen, att den var tät och hade torkat. Men det hade den inte. För i och med att de skenorna är som U-formade så stannar ju vattnet där. Så det blir liksom helt vattenfyllt. Så vi måste ta bort det igen. Och det suger så jävla mycket. Man blir så otaggad. På ena sidan så har jag redan Tech 7 torkat. Så man får ju slita bort den liksom. Och på den andra har det inte torkat så det kommer bli kladdigt. Men vad fan, vad gör man? Det är så tråkigt för man kommer liksom ingenstans. Man planerar att man ska hinna så jävla mycket men det blir inte av. Så det är väl bara, det är inget att göra åt, det är bara att köra. So don't stop believing that we'll rise up to the system that we're wise up until we standing strong again.
hål i karossen. Det här var nog det läskigaste jag gjort hittills. Här har vi 3 hål till surfmountet. Vi har borrat hål, vi har tagit in bulten. Vi har fått kapa av ena bulten för den tar emot på insidan. Så de ska in där då. Och sitta så på surfhållaren. Men innan det så tänkte jag spraya på lite rostprimer. Så att det inte börjar rosta i hålet sen. Så jag ska fila upp det lite och ta bort de här plåtfliserna som finns. Slipa bort det och sen så har jag gjort en sån liten mall som jag sätter över hålet. Och sen sprayar jag en svart rostprimer, rostskyddsmassa över. Så det inte bildas rost där nu. Och sen så har vi nog snart ett surfmount uppe. Så ska vi göra likadant på det andra fästet sen då. Borra lite och lite så. Wise up until we stand it. Don't stop. Wise up, standing strong again. System that will rise up, standing strong. So don't stop, believing that we'll rise up to the system that we wise up until we standing strong again. Don't stop, believing that we'll rise up to the system and we wise up until we standing strong again. Don't stop, rise up, wise up until we standing. Titta här. Titta vad magnifikt. Så jävla bra blev det. Det är precis så här jag tänkt mig ha det. Jag sticker inte upp för mycket ovanför så att panelerna täcks. Jag har full plats med panelerna på taket nu. Taklucka, allting. Och plats för 2 surfbrädor här. Så nu har vi borrat in de här och bultat fast dem, jag och morsan. Så då har vi bultat in de här, tätat runt omkring. 3 bultar på varje. Där och här. Här får jag köra en extra isolering över så det blir tätt sen. Men mission completed. Nej, men så jävla nöjd är jag. Och mission completed på allting som jag skulle hinna med. Förutom uttaget. Jag hittade inga skruvar till det campinguttaget så jag kunde inte sätta upp det tyvärr. Men det är snabbt gjort sen. Allt det jobbiga jag gjort. Tätningen på skenorna, allt det där. Surfmountet är uppe, vilket är jätteskönt. Så nu kan jag isolera igen där också i veckan, vilket är skitnice. Ja, jag fick för fight för en midsommar uppe i Gävle. Så det vi skulle hinna med har hunnits med. Nu är jag trött så nu tänkte jag ta lite söndag så jag åker med nästa vecka. Men tack så jättemycket alla som har tittat. Och har ni gillat den här videon så får ni jättegärna trycka på like och prenumerera på den här kanalen så att ni inte missar resten av denna resan. Så hörs vi nästa vecka hörni. Ha det bäst. Hej!